Hej! Välkomna ut igen till havet och vindarnas ö. Jag är på Gotland. Åkte från Stockholm i morse. Har vi 9-snåret och kom fram strax före 5. Jag vandra i 3 dagar. Jag åkte buss från Visby sista knappa timmen upp till Kapellhamn på nordöstra Gotland. Jag ska egentligen följa kusten tillbaka till Visby. Ja, det är riktigt fint. Jag har precis kastat mig ut här så att jag har hunnit några kilometer upp längs kusten. Gå på, vad kallar man det för? Klapperstranden här. Längs vattnet. Kargt, bart, fint. Ödsligt skulle man nästan kunna säga också. Jag var ensam som gick av bussen. Jag har inte sett en människa. Så att, ja men det är härligt. Jag ska gå någon mil ikväll har jag tänkt. Upp till norra udden här och slå läger. Det är riktigt härligt. Alla blommor här tiden på det här. Blåeld framförallt. De här stora mattorna av blåa blommor som växer som man går genom ett hav av. Särskilt den här ganska karga omgivningen så blir det väldigt färgsprakande och fint. Nu händer lite häftiga grejer här efter 7 kilometer sådär så. Målet för idag är Halshuk. Det är lite grann. Det är väl lite norra spetsen på Gotland. Eller en av dem beroende på hur man ser det lite grann. Men det finns ett fiskeläger som heter Hals fiskeläger bland annat. Så att ska kanske passera det är väl tanken. Det är 10 kilometer ungefär från där bussen släppte av mig. Men den här vandringen då i boken Vandra på Gotland så heter den Höga Klintvandringen eller något sånt där. Hittills har jag vandrat ganska nära havet. Men nu börjar jag se de höga klintarna. Klintarna det är väl när berget reser sig upp ur havet. Och nu till börjar jag närma mig klinten här så att det är riktigt dramatiskt stup här. Ner mot vattnet. Det är riktigt häftigt. Ja, här är rejält stup. Häftigt. Kommer vi fram till, inte riktigt klok på om det heter Halshuk eller Hals eller vad heter det. Men det är tidigare fiskeläger. Så ett kapell. Människor har bott här sedan bronsåldern. Det finns ett kapell här som tydligen skänktes till socknen av drottning Kristina när Gotland blev svenskt 1600-talet. Det är väldigt, väldigt fint. Fullt med blåeld runt. Lite charmigt. Nu går vi och tittar på kapellet i alla fall. Ja, riktigt fint. Fin liten, vad kan man där? By eller fiskeläger. Gissningshusen. En del sommarstugor. Fina. Nu lämnar jag byn här och går ut in i naturreservatet igen. Den var inte jättestor ska jag säga. Och jag ska bara leta efter lägerplats. Jag ska gå ut mot kusten här igen. Jag är vid kusten men jag skulle gärna vilja ha någonstans ner lite öppet och undra lite om det kunde fläkta någonstans. För här inne var det en del blodsugare. I vanliga fall brukar jag leta efter vatten också men jag har inga riktiga illusioner just här uppe utan nu jag ska dra nytta av att jag har burit ganska tungt. Ut ur skogen. Och nu tror jag att det här är Gotlands norra udde faktiskt. Långrunt och fri horisont minst sagt. Ja, fint. Ut ur skogen från stigen på en väg. Sen ska jag gå den en kort bit så övergår den i stig igen. Där tänkte jag att någonstans här det går att slå upp tältet lite var som helst här, men
vill hålla sig borta från vägarna. Väg är, ja, det är skogsväg heter det inte, strandväg då. Men det är inte någon sån där större väg direkt sådär, så att de tror att det är så mycket folk. Så jag såg faktiskt en till person som satt på stranden några kilometer bort. Annars har jag inte sett någon sen jag gick av bussen. Här tar vägen slut. Räktar bra också. Inga myggor. Nu tog ju inte bara vägen slut. Nu börjar dessutom Klintkustleden. Det är en hyfsat ny led som inrättades 2019. En av Sveriges finaste kustleder. Längs leden har utsikt från höga mäktiga klintar. Du får uppleva gammal skog, våtmarker, pittoreska fiskeläger, fornborgar och andra fornlämningar. Kanske ser du havsörn komma flygande höjd med stigen på klinten. Ja. Den sträcker sig 30 kilometer vidare från kusten här, så att trevligt. Då kommer vi ha lite markeringar att hålla oss till också. Det är fint. Jag tror nu börjar klockan närma sig 29 här, så att, eller hon är 29, börjar närma sig 9, så att här nere vid vattnet tror jag att det får bli nattläger. Jag blir lite småhungrig nu och sådär. Lite trött i benen också faktiskt. Kostar på att släppa runt på 4, 5, 6 kanske, 5 lite vatten. Lite overkill såklart, men ja, det där med det till nästa gång. Ovan med det här. Ja, men sådär då. Fältet uppe, solnedgången är fotad. Fantastiskt fin kväll. Otroligt fint här. Jag bor, ska jag säga, för att vara fullt transparent i en kohage. Man får akta lite var man sätter fötterna. Det blev så. Jag försökte gå på längs kusten och tänkte att jag ska komma ut ur kohagen, men det kom nya kohagar. Så att jag är inte rädd för korna sådär, men de har uträttat sina behov lite här och där. Man får kolla om man sätter fötterna. Och så blir det lite flugor. Nu är klockan 9:15. Det känns väldigt hög tid att få lite käk. Jag har spritkök med på den här turen. Mitt 43 grams spritkök. Lite långsammare, lite mysigare. Jag gick lite all in på att köra lättvikt. Jag rensade bort rätt mycket grejer för att ångra mig sen. Så jag kom ner på en så här basvikt när man räknar bort vad man ska käka och dricka. Så jag räknar bort något annat också. Men ja, typ 6-7 kilo kom jag ner. Det var ju min mat också i och för sig. Och sen tog jag vatten. Men ja, som ett led i det så tog jag det här väldigt lätta spritköket. Det är rätt trevligt. Just att det är tyst och lite slow cooking fast på tur. Sådär. Så. Och så sitter jag här och känner lugnet och tittar ut över den här rosa-blå färgerna är riktigt fina. Rosa, blått, grönt. Höga Klintvandringen kallar de den för i boken Vandra på Gotland. En vandring för alla naturälskare som längtar efter att vara på väg flera dagar i följd. Och den kommer gå igenom folktomma marker. Det är lite spännande. Jag har ju mest varit i Visby när jag varit på Gotland. Så jag har inte varit så mycket ute på Gotland. Man tänker att det är jättemycket folk. Det är så populärt. Nu är det början av juni så att de stora horderna av semesterfolk har väl inte hunnit komma. Men
De säger, om man får tro här, det är möjligt att folk börjar titta hit nu, men här står det att ofta strövar du genom vild mark, kallar de det, ju definitionsfråga. Och så är det även mitt i juli under intensiva turistsäsongen. Här är man ensam med sina tankar, några betande djur, ljuset och så ljudet av havet. Åker man i början av juni så är det ju verkligen så. Ja. Väldigt fint. Gott. God morgon. Från Kohagen. Från stranden. Det är ljust. Lite efter 8. Så man gott. Det började regna i natt. Igår kväll. Lite oprovocerat. Men jag bara krypa ner in i tältet. Så att, det ska komma några stängt på förmiddagen. Enligt prognosen. Men annars det blir en fin dag. Lite svalare idag. 15, 16, 17 grader. Fortfarande ganska varmt, såklart. Så det blir. Vandra på ner längs kusten. Först lite kaffe. Gott. Kaffe. Jag vaknar till lite. Hej. Ölkorv. Bra energi. Breakfast for champions. Ute på vägen igen. Knatar på längs strandkanten. Karga, vackra stranden. Det fläktar lite idag. Det blir grunden skönt för man slipper flugor och myggor. Jag har sluppit regnskurarna som var utlovade. Kanske var de som kom i natt istället. Jag har satt sikte på Irvik, tror jag det heter. Jag ska passera där, det är väl ett litet fiskeläger. Tanken är att passera det och sen slå läger någonstans före Lickehamn. Lickehamn. Så att det är någonstans runt 20 kilometer planer att gå idag. Det rullar på bra här i början längs stranden. Det går en liten bit upp så är det ganska packad stig, så stig / strandväg lite grann. Knappt några spår av människor. Det har varit några skärmiga fiskebodar och en sån här trasig båt och lite sånt, men till stora delar. Och sen är det boskapshagar, helt uppenbart, ser man på spillning upp på. Men inte någon människa har jag sett idag heller. Så att ja, det är harmoniskt. Fin vandring. Det ska bli spännande att se här. Gotland är ju fint och bra på många sätt, men det finns inte så många vindskydd här. Men nu kommer jag faktiskt snart fram här
något som ser ut som ett vindskydd på kartan. Aha, superfin liten stuga. Naturvårdsverket naturvård står det här på det. Väldigt fin liten, knappt inredd, var litet bord där inne. Annars är det, man kan sova på golvet kanske om det är dåligt väder. En pall också, fin. Så finns det eldplats, lite ved, såg. Sigges Kurru heter den. Den ligger 6,8 kilometer från Harudden. Det var väl där i närheten jag sov i natt. En bit hit om. Såg jag också något precis här i slänten nedanför bordet när jag satt och pausade lite. Vid Sigges Kurru. Det här, va? Det finns det faktiskt en källa, skulle jag gissa att det är. Det är klart vatten där nere. Det är en ganska bra bit ner. Ska man ha upp det där, man får jobba med en pinne eller snöre. Släppa ner som liksom i en brunn sådär. Men här fanns det vatten. Såg ut som att det låg någonting lite grann på det, så att vill man vara helt säker kanske man ska koka det eller filtrera det. Stupar rätt högt. Man ser rätt långt. Häftigt, men jag tror att den före var höger nästan. Så den här var fin. Riktigt fin. Det är lite lunch här. Jag tänkte sitta vid stranden först, men det blåser så mycket här. Så försöket ska kleva upp lite på sluttningen på slänten. Väldigt fin havsutsikt alltså. Testa en lite ny grej. Jag brukar känna att det är så mycket käk i den här fullstora frystorkade man köper. Så att nu ska jag testa nudlar bara till lunch. Instant noodles. Som är, ja, får man se lite mindre än en fullstor. Ska testa. Det brukar räcka. Ett mellanting mellan att skippa lunch och äta en fullstor. Så. Efter lunch här så bara av in i skogen igen. Men det är bara, ska säga, ett halvt stenkast från havet. Det är ständig följeslagare och fina glimtar hela tiden ut mot vattnet. Nästa stopp, nästa lite riktmärke. Det ska vara en strand här som ligger några kilometer som ska vara lite undangömd. Lite fin.
börjar närma mig Irevik som på kartan ser ut som ett lite större samhälle. Här emellan senaste stranden där och Irevik så fanns det rätt många sådana här eldplatser, grillplatser. Och det finns ingen ved där mot man har slutat köra ut, det stod det. Så det kan man ju känna till. Här hade jag tänkt att här ska finnas ett vattendrag som är där havsören leker, så att då tänkte jag det måste ju vara sötvatten och det borde vara ganska stor chans att det är permanent med vatten här, så där hade jag tänkt inget annat, men inte helt fel att försöka fylla på lite vatten. Jag ska se om jag kan ta dit. Jodå, här mynnar Ireån och den ser välfylld ut. Den mynnar i havet här. Den rör inte på sig så mycket, men har man filter så gör inte det så mycket. Däremot ska jag nog se om jag kan gå upp en bit. Det är viss risk för att saltvattnet letar sig upp i mynningen en bit, så att jag ska se om vi kan följa ån lite och se om provsmaka sen och se. Det är sötvatten. Hoppas det. Fint. Här bara en bit upp i skogen så flyter det på riktigt fint. Det är relativt, men det strömmar i alla fall. Kan vi se, här går en liten fin träbro över en stig. Jag ska se om vi kan gå ner där och fylla vattenflaskorna. Ja, riktigt tjusigt. Ja, lite olika filter, men det här Be Free, det är väl det med bäst flöde tycker jag av dem jag har testat. Alltså start samtidigt tar det en liten stund så här. Och sen tar det längre över de blir. Man ska kunna göra ren dem, men jag vet inte, ja, lite såklart, men sen får man inte ha för bråttom när man har i vatten här, har jag lärt mig. Då kan man spräcka de här påsarna. Vad har jag gjort? Ett annat. Då var väskan lite tyngre, vattenförrådet lite större. Då går vi vidare. Se vilket håll, hitåt. Ska vi följa leden in i terrängen på andra sidan. Samhället, jag har inte sett samhället, jag har sett några hus. Vi ser om jag kommer igenom byn nu eller om jag kommer rakt upp i skogen på andra sidan. Alltså titta, den är ju jättefin den här lilla ån. Vi såg ju ett sånt här kargt och torrt landskap också, såklart, att då känns det särskilt fint. En liten å. Ja, kännbar stigning upp i viken. Fornborgen. Välmarkerat i alla fall. Man skulle ta sig ut, det var inte helt självklart annars. Inte längs vatten utan en bit in skulle man. Då ska vi se. Hellenbergs bunker. Det kan vara en utkiksplats och eldplats. Kolla in det kanske. I was lost in the woods, on the dust, and the fairies found me.
my heart. All the hurt, all the pain under the skin, I had fainted. And they carried me, they cleared the way to my heart. Thank you to magic for rescuing me. Thank you to summer for fairies. Blowing glitter in the wind. Dags för lite mat här skulle jag säga. Då börjar det regna. Regnet här på Gotland är lite som spanska inkvisitionen. Man väntar sig aldrig det. Då får vi försöka trolla fram absiden här. Hoppas att det här hinner koka då. Ja, det här blir bra. Så, så inte elda upp tältet heller är viktigt. Nej. Regnen kommer inte när de ska komma. Det är olyckligt. Så. Risotto i tältet blir det då. Ja, det var inget våldsamt regn det där. Men halv 9. Ja, sämre kan man ha. Man ser skymningen falla över Östersjön. Det är en härlig liten brasa. På rull igen. Och så fort man kom in i skogen så blev det varmt. Vi stannade och ta både skjorta och jacka. Så att även om det kändes var 14-15 grader ute på klippan och blåste lite snålt, så här inne i stolen när det står stilla så blir det varmt. Får man anpassa klädseln lite.
Det är väl en 3-4 kilometer in till Lickershamn. Det är metropolen, om jag förstått det rätt, på nordvästra Gotland. Det ska vara en charmig liten by, plats, fiskeläger. Kommer vi ner till stranden då. Efter en liten nedstigning. Det här hade varit kunnat varit ett riktigt fint ställe att tälta på också. Ser man att folk har haft en liten eldstad och lite sådär, så att om man inte vill sova uppe på en klint och man vill ha lite mer närmare till vatten och bad och sådär, så kan det vara jättefint, tror jag, att sova här nere. Det finns så små rabbisar också. Mycket av sådana här minikaniner de har här. Jättesöta. Och väldigt fin vandring här. Stranden sista biten in mot Lickershamn. Fint och lättgånget. Skönt med lite havsbris så här. Mycket fågel också. Det är väl genomgående så på kuststräckan att det är mycket fågel. Man skulle väl ha haft en kikare egentligen. Om fågelbok eller på sig, har jag i telefonen, så att jag har sett både havsörn flera gånger och jag tror var en kungsörn också faktiskt. Lite läckert, inte så ofta jag ser dem i alla fall. Så mycket sjöfågel naturligtvis. Så. Nu viker vi av in i något land igen, ser ut som. Det är sista biten in till byn. Kommer fram här till Lickershamn. Det är lite mer liv och rörelse faktiskt. Allt är relativt, men lite spridda sällskap på stranden och som vandrar uppe på klipporna. Så att en ansamling med sjöbåtsliknande hus nere vid hamnen, en pir och så sandstrand här inne. Och så lite pittoreska hus då, som ligger här längs vägen. Så att, ja, det ser fint ut. I Lickershamn gick det som jag hade hoppats. Fylla på vatten. Jag gjorde det på en fräsch öppen vattentoalett i hamnen så jag kunde fylla. Men det fanns nog andra möjligheter också om man tittade runt. Jag är på väg upp mot Jungfrun. Som väl är då, om jag förstod det rätt, Gotlands högsta rauk. Välkommen till Jungfrun. Står uppe på klintkanten med sina 12 meter, den Gotlands högsta rauk. Betydligt svårare är det att upptäcka den starkt hotade vimpelmossan som bara är några millimeter stor. Ja, nu får vi rätt efter. Man har sett Jungfrun då. Det är... Jag kan bocka av den på bucketlisten. Det är ett... Ja... Kul att se, men kändes ganska litet givet hur upphåsad den var, givet att folk kom dit och tog kort på den. Jag tycker nog att klintarna jag har passerat, vyerna där har varit häftiga upplevelser. Men har man vägarna förbi så är det klart. Nu fortsätter vi. Det var en del folk där ändå. Alltid relativt, ett par sällskap kanske. Men på 100 meter bara upp i skogen, sen när man fortsätter på leden så får man vara ensam igen med sina tankar. Törvesklint. Ja, sitter här och väntar nu på att lunchen ska tillaga sig. Ännu en fantastisk utsiktsplats. Det är så häftigt att sitta och se fåglarna flyga förbi nedanför. Nu kommer en häger här precis.
och flaxar över. Ser den långt ner där. Häftigt med Gotland också. Jag har inte varit så mycket här. Det känns ju väldigt oexploaterat. Det är milslånga stränder, helt orörda, verkligen. Jag vet inte, här får man en ganska bra bild av det. Eller varför det kanske är så då. Att det är rev. Kan man det rev? Grund i alla fall. Så långt man ser. Nu ligger Lyckershamn där på andra sidan, så där finns ju en hamn. Men annars är det ju... Ja, det är svårt att bygga bryggor och komma in med båtarna. Så även när man passerar, när man på kartan har sett att det är lite hus sådär, så ofta är de ju ganska diskret placerade en bit upp från stranden. Ofta är de lite rustika, lite fina sådär. Så det är verkligen... Jag drar mig lite för att använda vildmarkskänsla, för jag vet att folk har ganska specifika definitioner av vad vildmark är, men oexploaterat då. Även en gammal kulturbygg naturligtvis. Det är en fantastiskt fin kust. Lite medelhavskänsla också. Just med kalkstenen och med att det är så kargt och torrt. Det bidrar väl att det är så pass varmt. Kanske inte hade känt det fullt lika mycket om det hade varit en kall höstvecka. Stopp med lite käk. Fortsätter turen här på den behagliga lilla stigen genom skogen. Nästa riktmärke är Stenkyrkehuk. Det ska komma ett par kilometer. Den är en liten by och samhälle, men så är det en fyrplats också. Inte en aktiv, men det ska bli kul ändå för att se fyr. Fin fyr. Jag hör väl till ett hus nu. Skulle man kunna tänka sig ha en trevlig fyr på gården. Ja, sen i alla fall har en ganska brant stig ner. Så får vi gå ner längs vattnet där en stund igen. Trevligt. Här är lite klättring upp på Klintais. Ja, lite småsvettig klättring upp från stranden. Men sen så här vacker tallskog igen och lättgången stig. Så det kan ju vara rätt brant upp för klintarna, men det är inte särskilt långt om man tänker med fjällmått mätt, när backarna kan fortsätta i all evinnerlighet. Här tar de ju liksom slut ganska fort. Det är inte sällan mer än 30-40 meter höjdmeter upp. Vandring här genom den ganska glesa tallskogen som man ser havet i princip hela tiden. Så avlöser klintarna varandra. Det blir liksom små plattformar här där man kan gå ut och ta rast eller sådär. Slå upp ett tält. Har en 3 kilometer kvar ungefär till platsen som jag har siktat in mig på för att slå läger. Jag har bara sett den på kartan, så att vet jag inte riktigt hur det funkar. Hej, svartmes. Fin. In the town on the hill where the apples grow, the church bells ring every hour or so. I took a little walk just to see the ships coming in.
sun rose up right above the highway. Black, blue, red, yellow, golden skyway. It's like the day that you jump into the wind. I can't go back down to that water. These old muddy shoes keep on walking the streets. Someone's bride buying Egyptian sheets. The window display of some little store in town. There's my reflection against the morning light. Hello, Mr. Ghost, Mr. Skeleton White. You better comb your hair, better wipe that George Clay off the brow. Sista kvällen på stranden, och jag ska bara försöka utvärdera lite som jag gör ibland på sådär. Det här var ju något helt nytt för mig. Jag har varit i Visby jättemånga gånger, men väldigt lite ute på Gotland i stort sådär. Jag visste inte vad jag skulle vänta mig. Fantastiskt fin vandring. Rätt folktomt så här i början av juni. I stort, ganska lättgånget och lätt att hitta på de flesta ställena. Det var några gånger när jag snubblade lite, en gång när jag gick ben. Det var när jag blindföljde leden som ju täcker en bit av den här sträckan. Men det är slående och vältrampade stigar och lättvandrat. Sen är det en del passager när det är ganska brant upp, ganska brant ner. Idag var det en del också som känns lite Sörmlandsleder med lite rötter och lite annat sånt där. Men på det stora hela folktomt, ganska lättvandrat. Nej, men vatten är ju var det som jag hade nojat mig för mest. Och jag har burit med mig lite extra. Jag har en vattenflaska som jag inte har använt överhuvudtaget. 1,5 liter en köpeflaska som jag köpte för att ha. Jag tänkte att jag skulle kunna fylla på sådär. Men den har jag inte behövt använda. Så att jag har hittat några ställen där man kan fylla på. Något som jag kanske skulle ha gjort lite bättre är att testa hemma vid hur mycket vatten jag gör av mig egentligen. För att jag har burit med mig sagt en hel del som jag inte har använt. Och jag hade ändå identifierat 3 punkter. En per dag i alla fall när jag trodde att här kommer jag kunna fylla på. Irån efter 26 kilometer. Och sen Lickershamn 33 kilometer från när jag startade då. Och sen en bit bort här framåt när jag ligger nu. Så jag var bort och kolla faktiskt. Och det där flödar också i ån. En lite större å. Som, jag vet inte exakt vad den heter. Men den ligger i Lummelundagrottans naturreservat i alla fall. Så det är vattnet som kommer upp från grottan. Så det är 3 punkter. Jag tror man betydande delar av året i alla fall, om det inte är jättetorrt, bör kunna fylla på. Sen kan man ju alltid, är man lite mer framåt än jag, så kan man ju söka kontakt med människor. Man kan säkert få hjälp. Det ligger ju bostadshus lite här och där, och jag har sett lite vattenpumpar också sådär som folk har. Det kanske går att lösa, men jag vill gärna stå på egna ben sådär. Men om man en bra vattenstrategi, vet ungefär hur mycket man behöver och vad man kan få tag på vatten och hur man kan få tag på vatten, så fantastiskt fin vandring. Det här att vandra högt över de här klintarna ger ju fantastiskt fina naturupplevelser. Ja, mycket fågel. Jag tänker, man fågelintresserad, det här måste ju vara fantastiskt. Idag såg jag till exempel spillkråka. Man inte ser så ofta. Eller jag i alla fall inte ser så ofta. Ja, nej, men det är sjöfågel överallt, och det är en del rovfågel och annat sånt där. Det ska ju vara väldigt fint att vandra för de botaniskt intresserade. Jag tycker blomsterprakten har varit jättetrevlig, men jag är inte någon expert på blommor och sådär. Men bara naturupplevelsen, den här ensamheten, jättefin. En sak jag skulle vara lite försiktig med, ska jag säga, det är att vandra den här sträckan med för små barn. De här jag skulle i alla fall bli rätt nervös kring de här stupen som är lite här och där. För det är med klintarna. Och ska man hålla sig borta från dem, då tappar man en del av
de här kvaliteterna, tycker jag. Ja, nej, men annars logistiskt, man reser från Stockholm som jag gjorde, så det är klart det tar några timmar. Jag åkte vid 9-snåret och kom fram vid 4-5. Ja, nej, men fantastiskt trevligt. Jag kan varmt rekommendera det här. Inte minst så här lite före högsäsong. Och får man tro då, när boken Vandra på Gotland, så ska det vara ganska glest med människor. Även när det är fullt med människor i Visby och de andra lite mer tätbefolkade områdena. Och havet är ju alltid fantastiskt. Just nu är det jätterosa. Ja, nej men jag hoppas jag kommer komma tillbaka hit. Det finns ju leder på södra delen av våren också. Ön. Det finns nog mer kvar att upptäcka om Gotland. Det här var en fantastisk fin vandring. Ja, sista morgonen i tältet, någonstans strax före Lummelunda. Då skriver de i guideboken att det här är en kultur- och naturvandring. Under juni-augusti kan det också vara en kulinarisk färd. Så att jag har en färja att passa. Den går klockan 4, så att det är klockan 8:30 nu. Jag ska ut och fälla tältet snart. Det är 16 kilometer kvar till Visby ungefär till båten. Det ska inte vara något problem, men jag kommer inte stanna så mycket på att titta. Men vill man det så ska jag bara säga att det finns en hel del att titta. Det finns bland annat just Lummelunda bruk och Lummelunda grottorna som är ganska kända, tror jag. Krusmyntagården som ska vara trevlig när man kan äta och titta på lite hantverk, tror jag, konstverk kanske. Så. Det finns fina sandstränder, fler naturreservat. Och sen naturligtvis när man närmar sig Visby så finns ju hela Visbys utbud. Nu, fälla tältet och kasta sig ut på stigen igen. Sista kaffet. Bara efter en kort vandring jag kommer fram till vad jag tror det är Lummelunda brukspark. Här flyter då vattnet som kommer upp ur källorna eller vad det är borta i Lummelunda grottan som ligger här en bit bort. Här var det andra stället med flytande vatten där jag var rätt säker på att jag skulle kunna ta vatten. Nu kommer inte jag behöva så jättemycket med vatten. Jag känner mig lite som en luftballong idag som har släppt sandsäckarna. Då har man väl inte det längre kanske. Men, eftersom jag bär på mycket mindre vatten så nu har jag sista pushen kvar, inte Visby bara. Och jag känner mig trygg med att det kommer finnas toaletter och annat man kan fylla på vid behov sådär.
Frågan är om jag inte ska fylla upp en flaska bara. Jag kan fylla upp filterflaskan och så pressar jag det om jag ska ha lite lunch om det inte räcker. Det är en väldigt stor skillnad om man bär som nu kanske 1 liter i väskan, 1,5 liter på bröstet, än om man har 4-5 liter. Det är väldigt mycket skönare för ryggen här såklart. Ja, men jag fyller på lite vatten tror jag. Och fan lite. Jag hade mentalt lite grann förberett mig på att sista dagens vandring in mot Visby att det skulle bli lite transportsträcka. Lite mer storstadsnära kanske sådär. Men än så länge den första kilometern här på den 4:e dagen rullar det på med jättefin stig längs stranden. Lite nere på Stenstranden, lite alldeles i anslutning till rätt lite bebyggelse, den bebyggelse som är i harmoni lite grann med stranden sådär. Så att. Vad fint. Det är Trail Magic på Gotland. Där man ser i filmerna från USA. Ett privat ordnat vattenhål och de hade även hängt ut en hängmatta ute bland klipporna. Så riktigt nice ut. Med tydlig skylt om att den inte var privat utan att man fick stanna till om man ville. Fortsätter det halvgalna vegetariska spåret. Rensa lite i skåpen. Blir det semilona stew. Hur nu det ska bli. Mannagrynsstuvning va? Det blir ju spännande. Mannagrynsgröt är gott men hur det funkar tillsammans med grönsaker och grejer, det vet jag inte. Vi får se. Nu ska man äta sista. Kanske blir en börjare på båten. Vi får se. Vi ses sen. Vandringen in till Visby. Om det blir mer urbant om det fortsätter så här. Det finns ju en del anläggningar. Snäck och sådär, men det är ju alldeles utkant. Eftervandring. Oj. Aj. Så länge inte taggbuskar som fastnar i. Oj. Det var nästan bära liksom. Nej. Det var en förrädisk tunnel. Det blir mindre och mindre. Till slut går vi upp, det fanns en liten stig ut till stranden. Så att, aj.
Ja, de har vandrat in i Visby, har ringmuren som vacker fond där. Det är ett par kilometer kvar till färjan ungefär. Det var inte förrän kanske 2 kilometer, 3 kilometer utanför som stan anföll med kraft. Utan fram till dess var det oväntat lantligt och pastoralt att gå på stigen längs kusten. Men ja, nu som sagt bara en liten bit kvar här till hamnen, så dags att tacka för mig. Vilken jättefin vandring det var. Verkligen. Kul att ni ville hänga med. Ha det så bra, så ses vi igen. Hey darling, can I tell you what's been on my mind? Sick and tired of the 9 to 5 in the city light. Hey darling, we could get out of town, see the beautiful world around, wanna see it now. Pack our bags and get in that car, leave a little note and we'll drive real far. Let's get out, we can leave this city, let's drive to the open air. Yeah, the countryside is so